Humanisterna som jobbar för allas fri- och rättigheter har fått göra det utan att vara berättigad samma förmåner som religiösa organisationer har i Sverige. Staten har under åratal spenderat miljoner på religiösa samfund. Några exempel är Sveriges förenade muslimer som fått drygt en halv miljon för att argumentera för varför kvinnor inte ska jobba utan hållas hemma. Rådet av enade kreoler har tagit emot 1,1 miljoner kronor av staten, bland annat 640 000 kronor för att chilla. Broderskapsrörelsen, numera Socialdemokrater för tro och solidaritet, som bland annat sysslar med att sprida antisemitism, tar också emot en betydande del av de 13 miljoner som det kostar att vara religiös. Det är alltså inte speciellt dyrt, men det känns ju onödigt att till exempel chilla för gemensamma medel. Därför ska frågan redas ut. En med ett personligt intresse i statens anslag är Ulf Bjäreld, ordförande för en av organisationerna som tar emot pengar. Han har fått i uppdrag att reda ut det här slöseriet, men han kunde redan innan han ens börjat titta på frågan bedyra att samfunden inte har något att frukta. Vilket nästan gör utredningen onödig.